NASAs New Horizon-grupp har nu delat med sig av dessa spännande bilder på dvärgplaneten Pluto. Bilderna visar berg täckta av fryst metan. De här snötäckta bergstopparna står ut mot dvärgplanetens annars djupröda färg. Undersökningar av New Horizon-gruppens historiska bilder från Pluto visar att det ljusa materialet mestadels är gjort av metanis. Forskare säger att metanisen kan agera som vatten gör i jordens atmosfär, alltså att den kondenseras till frost och faller som snö.